sitter så mycket på internet. Ja, slut om att ha sett kemi. Slå väl er fadern noe. Ja, gammal vän. Kom jag sätta på skolan idag då? Hon kom. Ja, vad har du gjort på då? Det är så här. Hva er det du gjør? Vil dere se hva jeg har gjort i dag?